god kväll. Ja, god kväll. Hej, hej. 17 juli. Ja. 17, 17, 17. Där har vi lite kockar och grejer. Där inne ser man matsal och hämta käk. Där uppe har vi poolområdet som är väldigt fint. Solen har gått ner så nu börjar det skymma så nu får man som passa på. Och så de dukar de ju jättefint här på stranden. Tio, sju, va?